Ja, Fauner är trea och medaljör. Bronset är italienskt. Det verkar som Smirnoff är dömt som segrare före Daly med 2/10. Och så kommer då kampen om fjärdeplatsen. Sjuan är Langli och så har vi Mogren där bakom. Blir femma blir det norrman och sexa kanske svensken Torgny Mogren blir. Vi hoppas att han kan få den positionen. Det är ju så kallad liten poängplats i alla fall för Sverige i det här loppet. Mogren är sjätte man. Och Smirnoff stod här nere och gjorde segergest alldeles nyss. Men du Örjan, det såg väldigt märkligt ut det här med vakterna som stod där och försökte visa Ulvar. Du såg det här? Ja, de är en liten konstig konstruktion där uppe när de går in på upploppet. Mycket märkligt såg det ut när Smirnoff är dömd segrare 2/10 före Daly. Och sen görs det då upp om platserna lite längre ner i prislistan. Där är Håland i mål. Ja, det var en mycket märklig situation den som uppstod i 200 meter där. Undrar om vi kan få se det igen. Det kommer vi säkert få göra. Här är då guldfighten med Smirnoff i vit mössa till vänster och Daly till höger. Och här verkar ju nästan Daly ha ett litet grepp. Och så kommer han att vräka sig före i mål. Ja, titta, titta så. Det är det. Det är inte foten som räknas utan det är underbenet. Underbenet, ja. Och där har vi då knät på Smirnoff. Men vi ser ju inte riktigt underbenet på Daly. Jämnare går inte att få. Nej, Delis fot är ju före. Men det räknas alltså inte, utan det är i knätrakten som räknas. Ja, det där var. Hur det där kan bli 2/10, det övergår mitt förstånd. 200-delar möjligen. Möjligtvis 200-delar. Jaha. Intressant situation. Va? Jag skulle gärna vilja se den här lite högre upp där på upploppet. Den här sekvensen där han blir, där vakterna står och visar dem in på upploppet. För där tror jag att Smirnoff känner dem vet när han genom flaggavgränsningen. Ja, den väg som Smirnoff tog när han kom in på upploppet, det var den väg man använde sig av när man körde efter 7,5 km och skulle in och varva. Ja. Där kom Smirnoff farande och tjänade säkert någon meter på detta. Daly fick ta en tvärare sväng när han åkte som han skulle där. Vad ser vi på den här bilden då? Delis fot är ju klart före. Men det är, ja, 30 cm ovanför marken. Och där är förmodligen strax under knät, alltså i vadtrakten. Ja, det är ju, det är av bilderna tycker jag det är närmast, det är hopplöst att säga vem som är segrare, även om nu Smirnoff fördömt som segrare med 2/10. Vad står det på den där lappen? Där står det 0,2. Man skulle ha en målfoto från andra sidan, från Delis sida, då skulle man se det bättre. Undrar om det finns ett sånt. Det finns väl någon. Möjligen. Sagt, var det alltså mitten på underbenet ungefär som 30 cm upp då som räknas. Den punkten. Den här sporten får mig osökt att tänka på vad som hände i Oslo 1982 under stafetten. Mellan Oddvar Brå och Savjalov. De dömdes lika fast vi var ganska många som tyckte att det var sovjetisk. Sovjetisk seger, ja. För att inte tala om att Mieto om bronsfighten den gången var före östtysken. Var det inte så? Jo. Men de dömdes också lika om bronsplatsen. Men den gången stod målkameran inte riktigt rätt. Här har vi. Här var det ingen tvekan. Här var det ingen tvekan mellan Fauner och Ulvang. Fauner är ju klar trea. Han hinner till och med titta på den slagna Ulvang. Och så kvickar ner benen Fauner där i en spurt. Nej, jag visste inte för att jag trodde att Björn som hade lite bättre position för att han gick bakom mig. Och det är alltid lite bättre position än fram går fram. Men jag trodde jag att han hade lite grann mer chansen än jag.
Men idag fick jag guldmedaljen. Det måste kännas jätteskönt efter brons och silver. Ja, jag känns mig jätteskönt för att det var absolut riktigt VM i Falun. För att fick jag först brons, sen silver och sen guldmedaljen. Känns det lite som hemmaplan när du kör här i Falun? Nu känns jag som hemmaplanen för att det är min andra land Sverige och jag tackar Sverige. Hade du någon särskild taktik idag? Ni har kört otroligt fort mot slutet, du och Björn. Nej, det var absolut ingen taktik för att det var bara kämpen mellan mig och Dali hela tiden. Absolut ingen taktik, absolut inte vänta på bakom. Det var absolut ingen taktik. Ni har turats om att dra. Ja, det var skön tävling och det var hårt tävling också. Stort grattis. Tack så mycket. Jaha, det var en segerintervju det med Vladimir Smirnov. Här ytterligare en gång, en bild som kommer att visas många, många gånger och som kommer att diskuteras. Vi ser ju att Smirnovs underben är mer upprätt när han går i mål. Ja. Medan Delis, ska vi säga, sluttar mer. Man skulle gärna vilja vinklad se, på ett annat man sätt. Skulle gärna vilja se målfotot från andra sidan också för att Smirnovs ben täcker ju Delis där. Vad är nu detta för lista som kommer här då? Här kommer slutresultaten. Där står Björn Delis som etta, 2/10 före Vladimir Smirnov. Nu har de ändrat på det. Nu har de alltså ändrat på resultatlistan. Ser ni? Här händer märkliga saker, det må jag ju säga. Vår första målfoto, jag tycker att det ser ut som Smirnov är minst delad. Vi får be Jakob Hård, om han hör oss nu, att han får kolla det här med hur de körde 200 meter före mål. Dels den grejen, att man verkligen hade tillstånd att köra där Smirnov körde. Och dels det här med den förnyade resultatlistan där Deli alltså nu är dömd som etta. Ja, men Smirnov är ju kvar som tvåa, så han kan ju inte bli på något han sätt... Han är inte diskad, det står ingen sån här asterisk som det brukar göra i alpina sammanhang. Det kommer upp en sån där liten stjärna och det brukar betyda att hans fall ska tas upp till diskussion och det brukar sluta med diskning om de har gränsat en port eller sånt där, ni vet. Men någon sån finns inte här. Det brukar ju heller inte vara aktuellt i längdåkningssammanhang. Ja, här kommer ju då guld för Björn Deli. Vad säger Vladimir Smirnov om detta resultat? Och vad säger Björn Deli om utgången av detta? Är det färdigdömt, färdigdiskuterat? Jag tror att det här kommer att sluta med protester och motprotester. Och det kommer att bli diskussion om hur man körde inne på upploppet 200 meter före mål. En gång till. Här ser vi alltså Delis mer vinklade underben. 30 centimeter, det är väl ungefär någon centimeter ovanför skaftet där på pjäxorna. Och där ser det trots allt ut som Smirnov är först, tycker jag. Men det är ja, och det kan vanskligt. Ju absolut inte vara 2/10 det handlar om. Först var det 2/10 i Smirnovs favör och nu är det 2/10 väl i... Nej, nu har de ändrat det igen till 1/10. Ja, nu är det cirkus. Ni hör själva att nu är det cirkus... cirkusjaktstart som är igång. Gunde, är du kvar där uppe? Jag är kvar där uppe. Vad har du? Du har inte sett det här. Men vad har du ändå för spontant kommentar när du hör vi resonerar? Jo, jag tycker först och främst man ska utröna om Smirnov tog fel in i stadion där. Är det så han har gjort det så är det där felet ligger i så fall. Är det sen så att det är godkänt så då måste man verkligen tänka på det här med 30 cm ovanför marken. Som är den höjd som tiden ska tas på. Och det som Örjan säger, man bör nog ha, man har sagt tidigare, en kameravinkel från den andra sidan också för att kunna se skillnad. Då är frågan om det finns någon kameraposition från den andra sidan. Om det finns en sådan bild. Ja, här tonar nu avsignaturen i våra öron. Vi får väl under tiden lämna över till studion. Där sitter